Hej och välkomna till Sundhult. Jag vet inte hur ni har det, men här är det blött. Det regnar var och varannan dag och mycket fokus hamnar på att fixa mat till djuren och att se till så att de har det bra. Så nu i denna filmen så får ni hänga med när vi får lite nya ensilagebalar levererade med lite större maskiner än vad vi har. Och sen så kör vi ut lite balar till djuren och stängslar lite nytt. Johan på och kör ut lite balar åt oss. De här balarna slår vi hos en bonde en bit bort. Och sen har de stått på hans gamla gödselplatta tills nu. Den här biten är så pass torr så den går att köra på även nu utan att förstöra. Även med en traktor. Så då låter vi honom ställa ut dem direkt. Medan på de bitarna som är blötare så tar vi och kör ut med vår lilla ATV-vagn istället. Antingen med ATV eller med den lilla traktorn. 24 balar har han plats med på den här vagnen. Det är rätt effektivt jämfört med om vi skulle ta dem på en mindre vagn. Och så slipper vi ha en så stor traktor också som behövs för att köra så många balar. Eller ju utnyttja resurserna. Den här biten vi tittar på nu, den hade skogsenskapet poppelodling på. Innan vi arrenderade den. Och sen drog vi upp den lilla poppen som var kvar då. För det gick inget bra med deras försöksodling. Som tur var kan man säga för vår del. Innan de hade poppelodling så togs det en silage här. Den förra ägaren, eller den förra arrendatorn skulle jag säga. Nu har vi vår tjurflock. De har gått här på stugåker. Större delen av vintern. Vi tar ju en silage här, men det har börjat dala lite i produktion. De senaste åren, även om vi har kört ut lite hönsgödsel, så har det inte gett någon långvarig effekt på det. Så nu kände vi att det var dags att boosta den här lite mer. Den är väldigt torr och det är därför som den också har klarat sig fint nu i vinter, trots att det har varit så blött. Men här har de alltså blivit utfodrade. Det har stått balar här. Nu är det bara två kvar att öppna här. Det passar perfekt nu att vi fortsätter att utfodra dem på den biten som de ställer balar nu. Sen har vi förberett andra bitar att flytta dem till senare då.
inte helt förutseende, så att vi hann inte få hem balarna från åsen som ligger en bit bort innan det blev riktigt dåligt väder. Så att de vågade inte köra här när det var snöiga vägar. Men nu är de på plats. Tyvärr har det ju bara regnat och snöat och varit mycket töväder om vartannat. Det skulle bli kallt nu till helgen och då tänkte vi att det passar perfekt att ställa ut balar då. Men nu är kylan borta ur prognosen och istället så ska det bara regna mer och mer och mer. Så det var lika så bra att placera de här balarna här. Gateberget heter den här lilla hagen. Här var den gamla laggorn som brann på 80-talet. Och då gick det en gata, fägata, ut från laggorn där. Och sen så gick den ner över berget här och ner i skogen. Där det då var sambetning som det var förr i tiden, att du hade utmark. Och eftersom det då är berg, även om ni hör att det klafsar, så är det bara på ytan. Och då är min tanke nu att vi utfodrar, nu när det är som allra blötast, så utfodrar vi direkt på berget här. Och då blir det ingen risk att de kommer sjunka ner djupt. Även om det är lite geggigt precis i ytan, så är ju berget direkt under. Vi ser här, så är det. Berget går i dagen här. Och så tänkte jag att jag får ta och stängsla bort det här geggiga som nu skapades av traktorn. Här är också berg. Det var därför jag också vågade köra med traktor här. För det är kanske 15 cm jord och sen är det berg. Och det är därför också det blir väldigt blött här, för vattnet rinner inte undan. Det ställer sig i bergsfickan här. Men jag tar och stängslar in så att de får de här två balarna först. Och sen tänker jag att man stängslar så de får de innersta balarna här efter. Om det skulle bli geggigt i det översta skiktet, så behöver de inte gå i det igen för att komma till nästa bala då. Man ser ju här har de ju gått hela vintern, men det är ju inget problem så länge de har stora ytor att gå på. Det som är bra här är ju när det är ett sånt här ställe där det är en liten blöt passage som man ska över, så är det ju stor skillnad att köra med den lilla traktorn, även om du blir geggigt med den också. Så kör man med en större traktor och framförallt har balen i frontlastaren, så blir ju ekipaget betydligt tyngre. Och då blir det ännu värre. Det här är ju berg, så det är inte helt lätt med stolparna. Jag bara öppnar de här balarna till dem också. Sen får djuren komma in.